Jag heter Mikael Hammerman, stadsantikvarie och databasansvarig på Mölndals stadsmuseum. Ja, och jag är Jonas Andersson från Föreningsarkivet Sydvästra Götaland. Vi är alltså ingen hembygdsförening, men den tredje parten i det här samarbetet är en hembygdsförening från Kållered. Precis. Och som sagt, vi är Mölndals stadsmuseum som är ett kommunalt museum. Inga konstigheter så. Vi representerar den kommunala sektorn i det här samarbetet. Och Kållereds hembygdsförening då, som är en ideell förening. Egentligen så har vi ett samarbete med alla hembygdsföreningar som är tre stycken i Mölndals stad. Kållereds, Mölndals och Lindom hembygdsförening. Men i det här faktiska projektet som vi kommer att prata mest om idag så är det bara en av hembygdsföreningarna som är med just nu. Men planen är ju att alla tre ska vara med längre fram. Ja, och vi som sagt, vi är ett föreningsarkiv. Föreningsarkivet i Västra Götaland, och vi är en av fyra regionala föreningsarkiv här i Västra Götaland. Sen har vi även Göteborg då, regionarkivet har ett folkrörelsearkiv som är, de är störst. Och förutom då att vi har föreningsarkiv så har vi även näringslivsarkiv. Det största är Papyrus, gamla Wallenbergföretaget. Ja. Yes, och det som vårt samarbete handlar om och yttrar sig i handlar om bildmaterial, eller våra fotoarkiv egentligen, och tillgängliggörandet av materialet. Och det är just att göra vårt material tillgängligt och tillgängligt tillsammans som är den röda tråden i vårt samarbete. Och bildmaterialet är liksom den konkreta kärnan i vårt samarbete, och det är det som vi har samarbetat utifrån, och att vi tillgängliggör alla våra tre parters material på samma sätt och på samma plats. Och just nu så är det tillgängligt via Stadsmuseets hemsida i vår gamla databas som vi håller på att fasa ut. Vi är nästan där. Så det är tillgängligt men inte så tillgängligt. Som det kommer vara snart när vi har övergått till Primus och allt vårt material kommer finnas på Digitalt museum, kan man väl säga. Ja, precis. Alltså, vi ska ingå i den här Primus-familjen. Så jag har ju kört med Sofie innan, men det håller ju på att fasas ut. Nej, men just det här med ABM-samarbete, alltså det är, vi har haft ett väldigt naturligt samarbete just med oss och museet ända sedan 90-talet. Har vi haft det löpande och också haft ganska både informella och formella samarbetsgrupper. Alltså det, i och med att vi befinner oss i samma byggnad som museet, så är det ganska korta vägar. För jag vet ju i andra fall att det kan vara lite komplicerat. Man är två olika institutioner i samma byggnad. Det innebär inte att man automatiskt samarbetar, men vi har haft ett väldigt bra samarbete. Ja, precis. Jag tror vi konstaterade när vi började spåna på det här föredraget att hembygdsföreningarna och Stadsmuseet har egentligen samarbetat sedan museet startade, så det har liksom fallit sig väldigt naturligt, och vi har både formella och informella sätt att mötas. Och här lite fina bilder i våra bildsamlingar på begäran. Mölndal. Ja, jag kan ju säga att om vi går tillbaka till den första bilden, bara kan vi beskriva vad det ni ser. Alltså det här är den här. Det är alltså över papyrusområdet här, och det är taget från gamla silon. Den här silon finns alltså inte längre. Hela den här fabrikskomplexet Soab är alltså nedbankat nu. Det ska bli terrasshus, modell exklusivare. Och nästa bild, om du tar den. Ja, men här har vi några påskkärringar från Kållered. Precis, passar ju bra. Och sen en bild som alltid är ständigt aktuell. Mölndals centrum är översvämmat. Precis. Det här var ju innan kulverteringen. Det var ju ett folknöje på sin tid. Alltså, jag vet ju folk som kom ner från Halland som stannade med hela familjen, gick ut och tittade. Lite så här, vad ska jag säga, morbid turism. Man tittar liksom på eländet. Men även då barnen tyckte det här var kul. Det kanske inte var lika roligt för affärsägarna då, som fick kolla på. Hantera verkligheten. Ser ut att vara ungefär lika mycket vatten som det var 2007. Ja, precis. Men det som egentligen är
grunden för vårt samarbete och som liksom är det som bygger samarbetet och gör att det faktiskt har blivit någonting av det rent faktiskt praktiskt och att det fortsätter att vara ett samarbete är ju att vi har ett ömsesidigt förtroende mellan oss som kommunal institution och alltså civilsamhället och den ideella föreningen och er som arkiv. Och det är ett långt samarbete och det är en kontinuitet i samarbetet. Det är inget enstaka projekt egentligen, utan det här är ett projekt som har pågått under lång tid och som har växt fram och som fortsätter att växa och generera material som blir tillgängligt. Där vi jobbar med våra fotodatabaser och föremålsdatabaser är det som vi har redan idag tillgängligt. Och som är ett ganska, redan idag ett ganska stort intresse från olika håll att ta del av det, även om det är svårt för allmänheten så som det, databasen ser ut idag att faktiskt hitta det de söker. Så är det ju, intresset finns och det är, vi har byggt upp ett förtroende där alla parter känner att de kan släppa ifrån sig sina bilder och sitt arkivmaterial till de andra parterna i samarbetet och att det inte är något konstigt att vi har hand om och visar och tillgängliggör varandras bilder. Det kan ju finnas lite så här, lite, ja, ska ni verkligen in och rota i mina fina samlingar liksom, att det kan finnas lite misstänksamhet där, men det var väldigt bra alltså, att vi hade ett avgränsat projekt, till exempel mellan vi och museet. Vi började ungefär, vad blir det nu, 2006 någonstans, i samband med att vi tog över arkivet från Papyrus. Och där ingick det ett bildarkiv med ungefär 6 000 bilder då från företaget från början av seklet, förra seklet då, fram tills, ja, minimerade att företaget lades ner. Och dessutom något som ytterligare som har gjort det här väldigt spännande är att det har funnits ett väldigt stort intresse, inte minst för de tidigare anställda i företaget. De har ju varit verkligen passionerade. Så parallellt då med det här digitaliseringsarbetet så har vi även haft ett identifikationsarbete som har varit löpande. Så att det, ja. Det, jag tror det är bra att man har lite press utifrån också. Så det. Ja, men precis. Så att det är mycket av Kållereds hembygdsföreningsbilder är ju egentligen bilder av väldigt så stark lokalhistorisk karaktär och ett intresse från lokalbefolkningen i just den delen av kommunen. Och där det finns alltså specifika intressen och också mycket information kring bilderna som kommer fram när man börjar arbeta med dem på ett mer systematiskt sätt. Ja, jag vet inte om vi har så jättemycket mer, men vi svarar gärna på frågor om det finns några sådana. Jag repeterar frågan. Vem gör jobbet? Vem registrerar och lägger in bilder? Mycket av jobbet gör ju vi i vårt, vad ska man säga, dagliga arbete på Stadsmuseet i Mölndal och också inom ramen för Kulturarvs IT. Och sen så har vi genom vissa alltså specifika projekt digitaliserat ett visst urval av bilder. Ja, som till exempel Papyrusbilderna var väl som utformat, ja, som ett projekt. Precis, det var ett projekt som vi sökte pengar för till och med. Så att, Men jag tycker att det som är typiskt för det här projektet är att det fungerar. Det är ett samarbete mellan föreningar och museer och föreningsarkiv som fungerar ganska bra. Och jag har en vågad fråga. Jag tycker att det finns en tendens att små institutioner har lättare att samarbeta. De måste. Man är så få så man är liksom tvungen att samarbeta. Är det någon som är däremot? Men jag tycker också att Mölndal är lite spännande för att Mölndals stadsmuseum, redan när de var Mölndals museum, har på något sätt alltid varit bäst i klassen när det gäller samarbeten. Så att de är väl också, om jag nu pratar om naturhistoriska museerna som några tar efter, så kan man ju också ta efter Mölndals stadsmuseum. Ta rygg på dem. Per hade en fråga. När det gäller arbetets uppläggning, hur gör ni? Kommer folk dit med bilder eller gör ni upprop? Eller hur får ni samarbetet att fungera? Det kanske nästan du kan svara på bättre än med Jonas, eftersom jag inte varit med jättelänge. Nej, alltså rent praktiskt så levererar vi helt enkelt en omgång bilder, så att säga. Och sen, de har ju varit väldigt snabba de här rackarna, så men det är ju bra. Så att vi levererar, lite bävande levererar en omgång bilder och så scannar de åt oss. Och så har vi fortsatt.
Och så kör vi in dem då, jag har kört in dem i TIFF och JPEG. Inte råbilder, så ambitiösa har vi inte varit. Det är väl så vi jobbar helt enkelt, vi tar in löpande. Frågan var om Mölndals kommun och utbildningsdelen av Mölndals kommun har varit inne på att gå in i projektet och kanske jobba mot skolan. Inte på något formellt sätt, även om jag vet att en del klasser och lärare så använder sig av vårt material i undervisning och i samband med att man har varit på besök eller ja, jobbar med teman kring lokal historia och så, men inget formellt samarbete. Inlägget var, och det var ju beror på hur man ser på det, om det satsat mer pengar på skolan än på kulturen. Men om man lägger ihop våra två skolor och kulturpengar så kan vi ju komma längre tillsammans kanske. Men vi hade faktiskt en drive här med er pedagog, museipedagogen, och träffade just lärare ganska nyss, alltså informerade om det här, vår resursen som vi utgör så att säga. Men som sagt, det är många som slåss om lärarnas uppmärksamhet. De ska hinna med så mycket. Liksom. Men vi gör så gott vi kan och säljer in oss. Ja, precis. Är det något? Ja, nu är jag lite efter här, men jag försöker komma ihåg chokladen. Ja. Tack så hemskt mycket, Jonas. Ja, tack så mycket. Och Mikael. Tack.